Mitt namn är Adam Örn. Nu ska jag visa hur man vinner en streamerfluga. Man tar Marabou. Ungefär så här. Klipper av det här. Snygger till det lite. Sätter på kroken. Så här. Binder åt hårt ett par gånger. Så. Så har du en fin skärta. Så tar du och klipper bort det här. Ungefär så här. Sen tar du chenil. Binder fast ungefär så här, löst ett var, sen brott. Så där, sen går du framåt med bindtråden. Ungefär dit. Sen tar du chenilen och snurrar runt här ända fram till huvudet. Där. Sen tar du bindtråden över där, binder fast mot sådär, tar saxen, klipper bort, sen drar åt så här, så, sen gör du så här. Ungefär 3-4 gånger. Sådär. Sen tar du lite lack. Så. Och tar på knuten där. Så. Sen klipper av bindtråd. Talk.